Hej! Då var det dags för omvänd proportionalitet. Vi tittar på det första exemplet och så ska jag förklara vad är det egentligen för skillnad mellan direkt proportionalitet och omvänd proportionalitet. Första uppgiften. Knatte och Fnatte städar sitt rum och det tar dem 50 minuter. Hur länge skulle det ta om Tjatte hjälper till? Om två personer städar rummet så tar det 50 minuter. Om det kommer en tredje till och hjälper så borde det ju gå fortare. Det vill säga om antalet personer som städar ökar i samma proportion så kommer städtiden att minska. Det vill säga det sker en förändring i omvänd proportion. Men jag ska visa var den här skillnaden kommer när du räknar. Du börjar helt likadant genom att ha en tabell. Nu kallar jag det här till alltså hur många städare vi har. Och hur länge det tar. När det är två stycken och städar så då tar det 50 minuter. Men sen om det är tre och städar, hur länge tar det då? Så i det förhållande som antalet städare ökar, i samma förhållande så minskar tiden. Det vill säga ökningen egentligen, det här ska vara mindre än det där. Och det kommer fram i det här skedet, då när du skriver analogin. Det vill säga förhållande mellan antalet städare, 2 dividerat med 3, är lika med omvända förhållande i tiden. Det vill säga nu är skillnaden att du svänger om på täljaren och nämnaren. Alltså det här kommer först, x dividerat med 50. Och nu fortsätter du helt likadant. Korsvis multiplikation, ta den multiplikationen som innehåller x först. Det vill säga 3x är lika med 2 gånger 50 som är 100. Och sen dividerar du med 3. Så x är lika med 33,33 och så vidare. Så ungefär 33. Svar. 33 minuter. Vilket ju låter riktigt logiskt. Kom igen ihåg att kolla att är det ett vettigt svar, ett rimligt svar du har kommit till. Två städare tar 50 minuter. Kommer det en tredje till så ska det gå fortare. 33 minuter. Tar det då. Följande uppgift. Jag har 3 stycken grottmän som lyfter ett stenblock. Och när de lyfter det tillsammans så då lyfter de 85 kilo per man. Hur mycket får de att lyfta per man om de får ytterligare 2 grottmän och hjälper till att lyfta? Det vill säga, först kommer det igen, tabell. Hur många män som lyfter och vilket vikten är. Om de är 3 och lyfter så är det 85 kilogram per man. Om de är 5 och lyfter, hur mycket lyfter de då per man? Alltså antalet män ökar, men vikten de lyfter då så minskar. Alltså det är igen fråga om en omvänd proportion. Skriv analogin. Förhållande mellan antalet män är lika med omvända förhållande i vikten. Så nu skriver jag den här som är på motsvarande ställe som femman. Den kommer upp ytterligare. Och 85 ner. Och sen fortsätter du helt som vanligt. 5 gånger x, den först. 5x. Och sen 3 gånger 85 som är 255. Dividera med 5, det som står framför x. Så får jag att x är lika med 51. Alltså om de är 5 stycken och lyfter så då lyfter de bara 51 kilo per man. Det vill säga samma sten. Det blir bara 51 kilo. Lycka till med omvända proportionaliteterna.